allihopa! Hej! Välkomna till ännu en ny video! Idag ska vi göra en till video där vi gör Tree Market Challenge. Precis, vi ska göra en video där vi gör Tree Market Challenge. Och det har ju gjorts av ganska många på YouTube redan. Mm. Men Linnea har insisterat på att hon jättegärna vill göra det. Så vi tänkte göra det här idag. Tree Market Challenge. Precis, och vad innebär det, Linnea? Att man ska blunda och ta tre pennor. Precis, man ska blunda och ta tre pennor och man får inte se vilka det är. Och här har vi skrivit ut lite olika bilder på saker som jag vet att ni tycker om. Mm. Så det blir spännande. Så vi har tre pennor att välja. Och då ska vi se vad det är vi har alldeles strax. Men innan dess så glöm inte att prenumerera på vår kanal och tumma gärna upp på den här videon om du tycker att den är bra. Den som vinner den här challengen bestämmer ju du som tittare, så kommentera här nedan om det går. Det är ju lite speciellt med YouTube guidelines. Och annars så får du kommentera på vårt Instagram familjenholmberg_. Okej, då börjar vi den här challengen. Och jag har skrivit ut den här bilden. Känner ni igen vem det är? Ja, det är Ladyberg. Det är Ladyberg, ja. Men nu är det så att mamma har bara lurat er. Vi ska inte köra Ladyberg, utan jag har valt något annat som första bild. Okej. Vad har vi här för bild? Minecraft! Vad är det för något? Är det Minecraft? Ja. Ska vi köra Minecraft då? Ja. Då kör vi den till dig, Linnea. Och så ska vi se. Då väljer jag de här. Och så lägger vi de andra där som vi kör sen. Så. Vi kan köra den som lite mellan störst. Ska Linnea börja? Ska Linnea börja denna gången? Okej, okay. Då får ju du blunda. Inte tjuvkika. Ja. Du kan lägga den. Får vi se, då har hon valt en penna. Två. Två. Sista. Ska vi se sista? Tre. Och nu får du titta. Det var ju ganska bra penny ju. Ja. Minecraft är ju ganska grönt och brunt och så. Ja, men kanske just jättemycket lila. Nej. Okej, okay, då tar mamma och håller handen här också så att stora syster inte fuskar. Är det här en? Ja. Är det spännande? Två. Oh, det var ju också ganska bra pennor. Ja, så väldigt. Jag ska ta och röra runt lite i denna faktiskt nu, den här pennhögen. Och då väljer mamma, då tittar mamma. Ska du hålla fram mammas ögon? Okej, okay, då kör vi ner här. Då har vi en. Två. Här kommer jag få samma pennor, samma färg. Tre. Ändå bra. Ja, det är ganska lika. Är den här? Den är lite brun. Den ska man ha till huden och den där är Då kör vi igång. Och det här går ju inte på tid, utan vi kör så vi kan. Jag så gott vi kan. Ljusgrön och lila. Ja, och så är det ju ni som tittare som bestämmer vem som vinner. Ni tjejer får ju lite förtur eftersom att ni är små. Eller vem vet, det kanske är mamma som målar jättedåligt. Ja. Har du kunnat rita någon gång? Ja, mamma ritade jättemycket när mamma var liten. Jag älskar fotboll. Och vad tycker ni om Minecraft då? Ni har ju testat Minecraft och spelat det några gånger. Tycker ni det är roligt? Ja, på skolan då har de väldigt mycket Minecraft fast inte här hemma. Nej, vi har ju inte så mycket Minecraft. Nej. Men det är väldigt roligt. Ja. Vi har sett de några spela på Isabels avdelning. Har ni det? Nej, det var faktiskt och så var det bara pojkar i min klass. Jaha. Tror du det är fler pojkar som tittar spelar Minecraft? Ja. För då fick jag hoppa över till. Ja, det kanske är så. Vet du vad jag gör? Jag gör så här att jag tar dina öron, annars så ser man bara en stor hårtuss här borta. Och samma för dig, älskling. Mamma lägger så här dina öron här bakom också. Så. Ska du ta bort dina öron? Nej,
ska lägga håret bakom öronen. Det var lite av filmen som försvann. Så vi har bytt kamera nu. Och här har vi målat klart nu det som var på omgång ett. Och här har vi Linneas som heter Cat Minecraft. Och min som heter Max. Isabel som heter Max. Och sen har vi min då. Som heter Ufis. Ufis, ja. Och då är det ju ni som tittare som väljer här vem av oss som vann den första omgången. Vi har ju även gjort en omgång två som vi såg försvann här nu. Yes. Och här hade vi min bild, Linneas bild och Isabels bild. Och om vi börjar med Isabels bild den här gången. Den heter Molly och älskar prat, i det kan man väl läsa. Precis. Så, här har vi Isabels bild. Molly. Och hon hade väldigt fina färger på sin. Mm. Denna heter Änglen. Änglen, ja, har Linnea. Också väldigt fina färger. Mm. Det som ni inte såg var att jag fick ganska fula färger. Nej, jag fick jättefin. Brun, grön och orange. Billie Eilish. Billie Eilish, ja. Ja, skulle det kunna vara. Fast så, och då får ni rösta då både för omgång ett och omgång två här då, fast ni inte tyvärr fick se omgång två. Mm. Men då kör vi omgång tre. Yeah. Så, då har jag något jätteroligt här till er som jag vet att ni spelar varje dag. Jag såg lite i världen. Roblox! Ja. Jag tror att det där är Tom och Jumi, spelmästaren på Roblox. Ja, har vi Tommy, Jumi och spelmästaren här. Roligt detta ska bli. Nu kör vi igång omgång tre. Och ska vi ner börja? Håll för. Då håller vi för ögonen så hon inte får se. Yep. Tre pennor, älskling. Mm, tre pennor. Oh. Och sen nästa. Det var för färger hon får. En brun, svart och brun. Svart och brun. Och sista. Lila. Ännu lila färger. Och då kör vi svart, Isabel. Brun och lila. Vad är det? Vill jag se? Ljusrosa. Oran. Där blir hon ganska bra. Och vad har vi sista? Blå. Då ska mamma ta och gräva. Va? Kom det en liten hand där nu? Där har vi en. Två. Och så gör vi så här. Jag tar en som är längst upp. Tre.
Åh, det var ganska fina. Då kör vi igång. Och hur ofta spelar ni Roblox? Jättemycket. Ni spelar jättemycket och ni tittar ju på Tommy och Jumi som sitter och spelar hela kolla, tiden. Kolla, detta är Tommy-gubben, Jumi-gubben, spelmästaren på Roblox. Ja. Vilken bana är favoritbanan på Roblox då? Det är nästan ingen bana, det är Adopt Me. Är det Adopt Me? Ja, mamma kan ju inte vara det där. Jo, alltså det är en bana typ när det är is. För då kan man åka skridskor. Ja, och man kan spela mini-obby så man går till lekplatsen. Ja, det kan man. Ja, Roblox har ju blivit väldigt populärt. Vad heter ni på Roblox då? Om det är någon tittare som heter det. Jag heter Bella Silva 100. Och jag har mer än 100 friends. Så. Har du mer än 100? Här har vi Bella Silva 100 och Bella Silva 1000. Och jag har 100 Robux och Isabella 33. Ska jag? Som ni hör så är Roblox väldigt populärt bland barn. Bland oss. Ja. Och vad tycker ni nu om att sommarlovet har börjat? Saknar ni skolan någonting? Ja, jag saknar en. Jättemycket. Du har ju inga läxor. Nej, det är ju så. Isabel har precis gått ut ettan. Så då kommer jag få ännu mer läxor. Jag har precis gått ut. Och längre lektioner. 2 timmar lektioner nästan. Förskoleklassen. Det är så, Isabella har precis gått ut ettan och Linnea har gått ut förskoleklass. Förskoleklassen. Så nu efter sommarlovet här så börjar Linnea i 1B och Isabella börjar i 2A. Ja. Och då kommer ju Linnea börja få nästa läxor och du har ju redan fått lite läxor. Eller vi i alla fall. Linnea har lite till att göra. Så, nu börjar mamma närma sig att jag är klar. Och nu kan man se lite här att man har lite målarhänder. Får jag se på din hand där under? Ja. Isabel har fått lite målarhand. Har du också fått en målarhand? Får jag se det? Bara lite. Linnea också. Oj, nu är jag klar. Så här ser min ut. Så här ser Linnea ut. Hon hade lila, brun och svart färg. Kung Tommy, partyhjul och spelmästaren. Så här ser Isabel ut. Och hon hade turkos, rosa och orange. 3. Och här har vi mamma. Och mamma hade ljusrosa, röd och rosa lila. Och det här är ju den sista challengen, så vi har gjort 3 omgångar och det är du som tittare som bestämmer vem av oss som vinner. Och man kan vinna en av. Man kan antingen vinna alla 3 eller man kan vinna en omgång eller 2 omgångar eller 3. 3 vänner. Så kommentera här nedan eller på vårt Instagram. 3 vänner. Så jag tyckte att den här challengen var jätterolig. Vad tyckte du, Linnea? Jättekul. Ja. Jag tänkte också att det var jättekul. Ja, det var jätteroligt att göra den här. Jag har inte gjort den på 2 år. Nej, det var ganska länge sedan vi gjorde detta. Och det var ju Linnea som gärna ville att vi skulle göra den. Och då har ju vi de här 3 teckningarna här. Så då kör vi en liten recap på alla som vi har gjort här i videon. Här hade vi ju den, vad snäll du är. Här hade vi ju den första omgången. Så. Och här hade vi den andra omgången som ni tyvärr missade eftersom att det blev fel på vår inspelning. Så, här har vi dem.
LOL. Och sist så har vi Roblox. Yes. Så är det bara in och rösta. Så hoppas vi att ni tyckte om den här videon. Så ses vi i nästa video. Glöm inte att prenumerera och like. Vi ses i nästa video. Vi ses. Hej då. Hej då.